Hon ska lura en lurendrejare. Av den anledningen antar Veronica Mars ikväll skepnaden av nippertippan Amber om en halvtimme. Alfapet är nog det som gör John Safran mest upprörd. Eller snarare de människor han spelar alfapet med. Det finns i och för sig några andra som går honom på nerverna också. Stämningen på The Office är sig lik. Kanske bara lite mer pinsam än vanligt. Här är veckans avsnitt. Listan över stora skådespelarnamn som gästat närbild börjar verkligen ta sig. Mikael Persbrandt, Helena Bergström, Gösta Ekman och Mikael Nyqvist har alla suttit där bredvid Fredrik Sahlin för att prata om allt ifrån toppar till floppar. Ikväll är det Lena Endres tur. En påminnelse bara. Skulle man ha missat något av de tidigare programmen så finns de på svt.se och på Närbilds hemsida. Idag är det förintelsens minnesdag. Vi här i tvåan uppmärksammar nu det genom att visa den prisbelönade Jane Tennisons sista fall i Mördarens spår börjar strax. Strax vad som hänt i Sverige och världen i Aktuellt. Kan man ha dem i möblerade rum? Kommer de att bilda egna fackföreningar? Om man ska dansa med dem, vem bjuder då upp? Alldeles strax, Vetenskapsmagasinet om mänskliga robotar. Är växthuseffekten en fråga som konstnärer engagerar sig i? Det undrar Kobra ikväll och hittar bevis på att så är fallet. Kobra om en halvtimme. Nu ska vi lämna över till 11 olika program som alla har olika innehåll. Det är nämligen dags att reagera på vad som händer i din region just nu. Karin Julström Liv ser vi nästa år som programledare för Ettans TV-huset på söndagar. Och om en och en halv timme ser vi henne i det sista programmet i hennes serie Karin 21:30. Då Lars Leijonborg bland andra gästar hennes studio. Nu säsongens sista, reagera. En bröstkirurg och en plastikkirurg finns på plats eftersom det ju handlar om bröst och bröstproblem i kvällens direktsända Fråga doktorn om 20 minuter. Dina egna frågor är förstås välkomna, så Fråga doktorn 18:15. Nu här är tvåan dags för regionala nyheter. Imorgon så är dags är Gåkväll tillbaka, och då ska Christopher O'Regan berätta om hovdamerna under Gustav den tredjes tid, en maktfaktor i frasande siden. Dessutom drömlivslistan och en hel del annat i Gåkväll imorgon 18:15. Men nu är tiden inne att fråga doktorn. I tvåan. Augustpriset delas ut ikväll, vilket förstås upptar en stor del av kulturnyheterna ikväll. Men det blir också en träff med Rufus Wainwright. Och då får vi reda på den lätt osannolika kopplingen mellan honom och Judy Garland. Kulturnyheterna strax. Först över till Rapport. Mm.
Det är ju etiskt kontroversiellt att skapa genetiskt defekta djur och sen experimentera med dem och ge dem mänskliga sjukdomar. Men det är på basis av detta som tre herrar tilldelats årets Nobelpris i medicin. Och de intervjuas om en halvtimme. Karins halvtimme. Även om det är landet man en gång föddes i så är det ingen enkel sak att återvända från det land man levt större delen av sitt vuxna liv i. Vi möter paret som efter 40 år i Sverige flyttar tillbaka till Finland i dokumentärserien Emigranterna 2030 efter detta Nobelporträtt. Bruce Willis, han har det tufft i tyskt fängelseläger under andra världskriget, men håller modet uppe med en hämndaktion i Gregory Hoblits Heart's War i ettan nu. I 24:an fortsätter dramaserien Andra Avenyn, medan Kunskapskanalen visar en dokumentär om de utrotningshotade lodjuren i Spanien. Här i 2:an är det tid för Sportnytt. Ja, men jag har skottkärran. Vi kan bära. Jag bär. Då går väl jag och intervjuar Reinfeldt istället. Oj. Så. Faktum är att vi här i 2:an kommer att frossa i fakta en hel del. Klockan 18 alla vardagar visar vi dokumentärer. Och klockan 19 träder Rickard Olsson in med höstens smartaste frågesport. Måndag till och med fredag. Och så då själva programmet Faktafrossa 19.30 på måndagar. Passa på att läsa morgondagens tablå som visas strax. Nu önskar vi er en god natt.